Jag har ingen seglarerfarenhet alls, så jag hoppas verkligen att de andra på båten har det. Annars kan det bli kalabalik. Ja, men jag har ju reserverat Fashion Week. Är det 26-28, va? Mm. Ja. Jag jobbar som journalist och bloggar för Plaza Kvinna. Just nu håller jag på att lansera min egen sajt som ska heta wowhunter.se, som ska bli en typ av showroom för fascinerande grejer. Jag älskar att resa och skriva om olika samhällen och kulturer. Jag bor ingenstans, men jag jobbar överallt. Kenya, Venezuela, Uganda, modeveckor, LA. Jag kan få panik över att skaffa ett telefonabonnemang. Jag har väl lite svårt att binda mig till någonting. Nu är jag lite sen, för hoppas att de väntar. Det hade varit lite halvsegt om man blir fast på Arlanda en vecka istället.